Hej allihopa och välkomna till Brunnsviken. Det är jättevackert väder, lite kallt kanske. Och idag ska vi vinterbada. Va? Vadå vinterbada? Vi skulle ju se bajset. Nej, det blir kul. Det blir ett minne för livet liksom. Fast Hampus, det blir inte ett minne för livet om det är det sista man gör här i livet. Nej, men det kan inte vara så kallt, inte liksom. Ironiskt nog att du vill dö på samma ställe som våra förfäder tog sig ur för att överleva. Ja, men det är inte bevisat att de kom från havet. Det är bara en teori. Ska vi slå vad? Om vadå? Förloraren får vi inte bada. Okej, deal. Men hur ska du bevisa det? Följ med. Jaha. Ja, ja, visst. Det här är alltså... En kvastfening. En kvastfening. Så här såg vi ut från början. Det här är alltså vi, fast då. Okay. Exakt. Okay. För att förklara enkelt. Ja, ja. Och det här är början på utvecklingen till en människa. Mm. Ska vi visa varför? Okay. Här nere så ser du början på bakben. Okej, okay. Så där såg de ut. Ja, det här är början på framben. Okay. Även kallat våra armar och händer. Ja, okej. Okay. Det känns som en logisk utveckling. Men hur länge sedan är det här? Ser du den här änden, Hampus? Nej! Det här är 2 centimeter på vårt 35 meter långa rep. Okej. Din del av repet är när fisken gick upp på land. Och det här representerar hur lång tid vi människan har funnits här på jordklotet. Hur vet vi det här? Vivi! Du är alltså forskare här. Ja. Ja. Och du är alltså en paleontolog. Paleontolog. Ja. Vad gör en paleontolog. Precis. Och vad gör en paleontolog? Vi forskar på utdöda djur och växter. Mm-hmm. Okej. Okay. Och hur vet vi då att vi krälade upp på marken för länge sedan? Att livet tog sig upp på land. Ja, exakt. Ja. Det svaret finns faktiskt att hitta i fossilen. Det var faktiskt en professor här före mig vid Riksmuseet för nästan 100 år sedan som hittade den första fyrfota fisken. Här? Han hittade den fyrbenta fisken här på Naturhistoriska? Ja, inte på Riksmuseet. Ah, okej, ni hittade på Grönland. Men ni på Naturhistoriska Riksmuseet hittade den alltså? Det är ju imponerande. För ja, det var riktigt världsnyhet. Då satte Riksmuseet på karta. Extra, extra. Svensk forskare löser detta vetenskapens stora problem. De högre ryggradsdjurens härstamning från fiskarna har kartlagts. Men hur vet man liksom hur gammal en fossil är? Kom, ska jag visa er. Okej. Gud, det här jag vill se. Här ser ni en bergssida där man tydligt ser lagren. Okej. Så det är liksom, ju längre ner du kommer desto äldre är det. Och ju högre upp du kommer desto yngre är det. Ja, precis. Smart kille. Smart. Någonting kan det, Hampus. Men då, hur ser man då liksom hur livet kom upp på land? Alltså då letar man ju efter fossil. Och om man tittar med mikroskop så kanske man ser ingenting och ingenting och ingenting. Och sen plötsligt i ett lager så finns det massor av sporer. Och då vet man att här har växterna kommit upp på land. Men det är hur coolt som helst. Då kan ni alltså se tillbaka i tiden. Ni kan ju se, hur långt tillbaka kan ni se? Ja, över 4 miljarder år sedan livet uppstod. Men det måste ju vara hur många sporer och fossil som helst. Det är massor. Kom, ska vi säga. Okej. Okay. Känner du att du har tillräckligt med vetenskapliga bevis på att vi härstammar från botten? Ja, jag har väl fått mina bevis. Ja, okej då. Jag förlorar väl vad det. Tack så jättemycket för att vi fick komma hit. Tack själva. Så får väl jag dra och bada. Ja. Ja, kom igen. Ha det bra. Hej då. Hej. Är du säker på att du vill att jag ska dö? Du förlorar. Ja, men... Kom igen nu, hoppa i, jag fryser. Okej då. Jag förstår varför kvast föreningen tog sig upp igen. Och typ så här såg ut första gången när kvastföreningen kom upp på vattnet. Nu så att nu kan ni vara med och tävla om att ha Naturhistoriska Riksmuseet helt för er själva. Eller nästan helt själva, jag kommer vara där. Så vi kommer vara där, ha det allmänt gött.
Och allt ni behöver göra är att ni går tillbaka till den här videon, tar en printscreen på kvastfeningen och så hashtaggar ni bara mitt naturhistoriska och så skriver ni vad ni har lärt er idag. Så då är ni med och tävlar. Tack så mycket för att ni kollade och så syns vi nästa gång. Hej då! Tack så mycket för att ni tittade och i nästa avsnitt ska vi lära oss mer om mammutar. Den är hur tung som helst. Love, eller Love, han är då vår DNA-expert. Slumpvis, ta en annan person i handen. Du kommer hinna dö innan det är klart. Ja.